Vad säger du, Liam? Race day. Race day. Första SM:et för år. Så är det. Ja. På Saxter. Lite nervös. Men ja, det ska nog gå bra. Håll på att göra sista Google prep här. MX2 grupp 2 ska rulla ut nu snart. Jag ska köra om 45 minuter typ. Eller ja, då ska jag köra, så jag måste rulla upp om en liten stund. Så jag ska börja byta om nu. Mm. Så ja. Vad blir det för outfit nu då? Det blir det. Blir det. Nej, men. Fjärta precis. Fy. Men åh fy. Kommer köra med det svarta skott idag. Eller nu. På träning tidskval. Så kör med de röda ställen sen. Blåa mot slutet eller? Nej, jag känner ju det blåa redan hittills. Mm. Blå, röda och vita. Ja, vi kör en outfit check när vi har allt kör. Det tycker jag. Yes. Yes, håll på att förbereda redan inför hit 1. Tidskvalet gick väl lite sådär. Tyckte, fick inte något jättebra flyt på banan, utan jag tror jag satte två okej tider. Som jag kände att det var inte jättebra, men kunde säkert gjort det lite bättre, men jag ville inte chansa något, utan gick ut och körde lite olika linjer och lite linjer som kanske kommer bli mer som kommer vara lite gynnsamma för mig nu istället, kanske tuna nytt och som inte var snabbast i morse, men kanske kommer bli snabbare nu. Så jag testade lite olika linjer och fick lite bättre flyt i slutet. Mm. Den såg svår ut redan på träningen. Ja, väldigt konstig hålor och sånt. Precis som jag vet inte, det var precis som att man, när man har varit av vintra, så den har varit många långsamma. Så skitkantiga hålor, korta och kantiga hålor. Mm. Men kolla så snygg denna hjälmen är. Den har isut fullt. Den är snygg. Skitsnygg. We'll be right back.
Det är det här jag blir frustrerad. Ja, men snälla. Men vad fan, bro, ge mig vatt. Men vad fan, bro, ge mig vatt. Men vad fan, bro, ge mig vatt. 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 Det här är vatten då. Ja, den har uppdrag. Ska jag bara vatten? Nej, jag går inte att äta. Jag äter som det. Hej. Hej. Först ätet. Jag vet inte. Det var inte så bra. Körde inte så bra. Låt fyra i början. Gjorde en rätt så bra start. Eller en helt ok start. Så tog mot fyra till första varvet. Låg där rätt bra tempo ändå. Sen började jag ändå tappa tempo. Fick inte så bra flyt där varv 5 typ. Så där var några varv som inte var bra alls. Tappade ena ner till 8 tror jag. Sen så var det en som hoppade och sen på sista varvet så körde jag om en till. Så om det här på... när det var två svängar kvar så körde jag om en till. Så jag sitter 6a. Halva hit, halva hit och dick på femte, halva hit och dick på. Slänger på mig den här kvar. Wow, ja. Så det är dags om en halvtimme, stänga waitings upp. Jag ska ut och värma upp lite, packa spår. Ni är redo. Tänk jag bara, gå ut. Nej, jag ska inte bli filmad. Det var bra slått. Ja, så fan. Han höll in. Thank you.
verkligen direkt. Nej, men man kan få armen under. Det är det. Så att det gör ont. Kan man inte komma. Vad sa du? 7 av land totalt. Det är ändå. Ja, yeah. Det låg slut, men det skiljer så jävla mycket.